Mycket varmt välkomna till Marstrands kyrka. Och välkomna till den här konserten. Det är oerhört roligt. Och vi står och talar om det är tredje eller fjärde. Vi kan åka den här som att i den här formen så är det tredje gången jag har möjlighet att få presentera Marstrands kyrka. Jag står här och är lite tveksam till hur jag ska introducera det här. Men jag ska göra det på ett sätt som det är lite kanske annorlunda. Jag tänkte placera mig i den här tillgången där vi är just nu. Du vet allt som händer där, ett krig i Ukraina. Ett krig som plötsligt startade i Israel som var lika oväntat som blixten från en klar himmel. Och ändå så är det verklighet just nu. Och sen Sverige som har varit i fred i ungefär 200 år och blir tagna på sängen och undrar vidare på vilket håll undrade vad är det som händer. Jag vet inte om alla känner igen sig, men det är ändå min del som jag kan på något sätt förmedla. Det förmedlas vapen i större mängd än någonsin från Sverige ut i världen. Jag lägger inte mig in i det. Men jag tänkte ta med och på något sätt ändå fundera på själva och vad gör vi i den här tillgången där det är så? Där det kanske är mörkare än vad det har varit på väldigt länge. Jag ska ta med er till 2004 och det är den 27 december. Jag vet inte om ni kommer ihåg då? 2004, alltså 26 december. En del tror jag. Den 27 december då var jag i Norrstan. Det var mellanårsrea och jag hade liksom den där tanken att jag kan hitta någonting som är väldigt värt att köpa som inte kostar så mycket. Jag gick där i Norrstan och det är ungefär lunchtid och jag hade telefonen i min ficka. Den var lite större än den där de där som var nu. Men telefonen ringde och i andra änden så hörde jag fältbussen Sten Hemmbergs rörelse. Sten var ansvarig för allt som man gjorde inom Försvarsmakten och utomlands i Sverige. Och vid fältbussen kom jag och tillhörde var en av dem som jobbade med Sten. Jag fick en fråga. Kan du åka med ett plan ifrån Kastrup som går strax efter midnatt till Tallinn? Och jag såg där mitt i borrhuset, eller mitt i Norrstan, och funderade på sig i Norrstan. Och så sa jag såhär, för jag ringde några telefonsamtal till några stycken, så kom jag tillbaka med en stund. Jag ringde till en arbetsgivare, jag ringde några stycken till, och så ringde jag tillbaka till Sten och sa att jag åker. Du får lösa din resa till dig, men du ska vara på Kastrup ungefär klockan ett i natt. Sen går det ett tag, det är första gången som går tillbaka till Thailand, som har kommit från Thailand med resenärer som ska hända. Idag var 18 stycken på det planet. Ungefär ett och ett halvt dygn senast. Det var en sån här surrealistisk upplevelse. Vad gör man i en situation som är så annorlunda än den som man har varit på året? Det blev 28, det blev 29. Så blev det ett nyårsafton och det lilla mera. Tillsammans med några stycken så hade jag kommit till Krabi. Vi hade landat i Bucket, men under resans gång så hade vi fått oss till Krabi. Nyårsafton. Vad finns det att fira när så mycket är förstört och så mycket är sönderslaget? Krabi har en plats som vi har gjort den. Det är de som hade omkommit och fick ägna för oss. Och de var väldigt många. Den där eftermiddagen så ställde jag frågan två kollegor idag tillsammans. Hur är alla här sedan fyra nyårsafton? Så hur var det någon? Jag kom inte ihåg vem det var. Någon var jag där som sa, men det är ju lutherska präster. Om man funderar på vad det är så, men det är så bra. Då var det någonting som Luther
Jag vill så hoppet stiga mot friden. Trots så mycket som har förstått, så står vi på stranden i grupper människor, 8-10-12 kapitel, och så tänder man den där ljusbyggna, visbyggna, och så såg man stiga mot himlen. Som det där hoppets ljus i det som är skott. Att få mötas här idag är för mig ett hoppets tecken, där människor, mitt i det som är så märkligt, och andra och lyssna på musik. Det är inte att förneka det som finns, men det är att säga att hoppet är alltid starkare än det som vi förstår. Ljuset är alltid starkare än det som vi förstår. Det som har varit här förut och varit när jag säger någonting, det är troligt att det är samma nummer som står över på en annan sätt. Det är väldigt billigt att komma in här, men det är väldigt dyrt att komma in härifrån. Det som står här, det är siffnumret. När ni nu tar fram era telefoner för att siffra, så kommer det stå sommarkafé, och även det nummer som vi hade som kan använda just nu. Det kommer stå sommarkafé, men det går till den musikverksamheten som vi håller här, och som är där pansarsamheten är en del i allt det som vi gör. Det skulle vara väldigt roligt att göra det här igen. Nästa år, på ett år till, flera år från nu. Mitt i den tillgång som jag har som gör, välkommen till Martins kyrkorna, Värmland Kultus. Thank you.
Thank you.
Schon.
Thank you.